Då ska vi se. Sonny han är på besök i Ume Och under besöket planerar han att göra några resor med den lokala bussen. På bussbolagets hemsida kan han läsa om biljettpriser för ungdomar i åldern 7 till 19 år. Så där och då har vi priserna som står där. Vid ett köp av ett kort laddas det med X stycken resor. Så blir den totala kostnaden Y kronor. Ange ett linjärt samband mellan den totala kostnaden Y kronor och X stycken resor. Och då så skriver vi då Y. Så där. För det är enda svar som krävs här. Och vad har vi då för någonting här? Jo, vi har när vi har rabattkort här. Så har vi då att det kostar 25 kronor då. Så vi skriver 25 kronor då. Och så sen pris per laddad resa. Det är 9 kronor per resa. Så det blir det plus 9 stycken x här. För x stod för antalet resor. Så y är lika med 25 plus 9 x.